En del skriver böcker, en del bygger hus, en del gör musik med toner i, en del jobbar på sjukhus, en del tänder ljus. Det är säkert bra, men det är inte vi. Spaghetti, tomater, olja och färskost, kaffe och kattmat och ris. Ikas egna varor som vi gjort själv, Ikas egna varor.